Jaha, välkomna till den här lektionen som handlar om minne. Vi ska prata om virtuellt minne, paging, swapping och lite sådana saker som operativsystemet i samarbete med hårdvaran gör för att underlätta för oss som programmerare. Vi ska börja med några stycken termer här. Först och främst, virtuellt minne, vad är det för någonting? Ja, det är många som tror att virtuellt minne det är när man kan använda sekundärminne, det vill säga disk eller SSD, för att flytta ut en del saker från primärminnet så att det ser ut som att man har mer minne. Men det är egentligen inte det som är virtuellt minne, utan virtuellt minne betyder att man har virtuella minnesadresser som är inte samma sak som de riktiga fysiska minnesadresserna i datorn. Och att man då måste ha någon form av översättning från virtuella adresser till fysiska adresser. Och vi ska rita lite grann. Här har vi en whiteboard. Och låt mig börja med att rita de fysiska, det vill säga riktiga minnesadresserna. Plockar man isär datorn och tittar i minneskapslarna och kollar vart adressbussladdarna går och försöker numrera de olika platserna i minnet efter det, ja, då är det riktiga fysiska minnet. Börja på noll och sen beroende på hur många bitar man har i sina adresser så blir det olika stor mängd möjliga fysiska adresser man kan ha. Har vi en 16-bitars dator, ja då är det 64K stycken adresser eller 65536. Är det en 32-bitars dator, ja då har vi plats för 32 bitar i adressen och kan adressera upp till drygt 4 miljarder adresser. Och har vi en 64-bitars dator, ja då är det jättemånga möjliga adresser som man kan använda sig av. Och då pratar vi fysiskt minne, hur mycket minne man har i datorn. 32 bitar har ju blivit lite nu för vanliga skrivbords- och serverdatorer. Så att de kör ju, och även mobiltelefoner och sådana datorer, kör med 64 bitar nu. För 4 miljarder adresser, det är 4 gigabyte och det är inte så mycket nu för tiden. Men låt oss för skojs skull säga att vi har 10 000 adresser. Och det beror ju förstås också på hur mycket minne man har satt i datorn. Jag har 10 000 adresser numrerade från, ja, det blir då 0 till 9999. Det där är ju inte riktigt realistiskt att man har 0 till 9999. Man brukar ju ha binära adresser så då blir det 0 till 16535 och sådana saker. Ja, inte 16535, vad blir det? 16383 skulle det bli. Men det spelar ingen roll. Vi har ett orealistiskt exempel här med 10 000 adresser. Varje process nu som vi startar på datorn, här har vi process 1. Den vill, tänker vi oss, ha adress 0 till 2000 kan vi säga. Och då kan vi förstås lägga den här i början på adress 0 till 2000. Men process 2 nu. Den kanske också tycker att det är praktiskt att ha samma minnesadresser 0 till 2000 och det går ju inte. Den får man då istället ge adress 2000 till 4000 här och det skulle vara lite jobbigt. Speciellt som att process 2 här när den startar den kanske inte vet var den kommer att hamna minnet. Om process 1 inte hade startat den, ja, då kanske process 2 hamnar på minnesadress 0 till 2000. Och ännu värre, om process 2 kör här nu på adress 2000 till 4000 här, de riktiga adresserna. Och sen så måste den pausas ett tag. Vi kör någon annan process och så swappar vi ut den på disk. Här har vi disk. Det vill säga, vi flyttar ut minnesinnehållet till en fil på disken eller en partition på disken. Och sen när den ska läggas tillbaka i minnet, ja då visar det sig att den här platsen är upptagen av en annan process. Då måste vi flytta den till en annan plats i minnet. Och plötsligt har den andra minnesadresser. Ja, det skulle bli väldigt besvärligt. Så därför, virtuella adresser. Vi låter den också få adress 0 till 2000, fast den egentligen har fysiska adresser
2000 till 4000. Och vi kan ha en tredje process, P3 här, som också tycker att den kör på adress 0 till 2000. Och den inmappar här då på adress, vad kan det vara, 4000 till 6000. Och det där är ju hela idén med virtuella adresser. Det är låtsasadresser som inte är riktiga. Och de måste förstås översättas. Vi har en översättning här. Och den översättningen behöver vi ha stöd i hårdvaran för att göra. För att tänk själva om vi skulle göra det i mjukvara. Varje minnesåtkomst som vi gjorde i minnet skulle kräva att vi först slog upp någonstans vilken minnesadress det egentligen är fysiskt. Och sen räknade om till den. Och då skulle ju datorn bli väldigt långsam eftersom varje minnesaccess skulle kräva en massa jobb. Det var virtuellt minne. Nästa term är swapping. Som handlar just om det här som jag sa då. Att flytta ut minnesinnehållet för en process på disk. Om vi har många program eller processer som kör samtidigt. Eller om det kanske är så att en process använder väldigt mycket minne. Ja, alltsammans kanske inte får plats i primärminnet. Och då flyttar vi ut det på sekundärminnet. På disk eller SSD. Swapping betyder egentligen från början att man flyttar ut hela processen. Så att vi pausar till exempel process P2 som vi gjorde här. Skriver ut hela minnesinnehållet på disk. Och sen när vi ska köra igång den igen så måste vi läsa tillbaka hela minnesinnehållet. Det där kan ju bli lite långsamt och jag har varit med om att det var helt oanvändbart för att det tog kanske en minut att skriva ut hela minnesinnehållet i disk. Och sen en minut att läsa tillbaka det och det var ju inte rimligt att om man ska ha ett timesharing-system med flera program att det tar minuter att växla mellan dem. Så det man gör istället är att man delar in minnesutrymmet i pages eller sidor kan man kanske säga på svenska. Så att man kan skyffla enstaka sidor eller pages fram och tillbaka mellan disk. Nu för tiden när man säger swapping, till exempel att man har en swap-partition i Linux, så menar man egentligen då det som heter paging, att man har enstaka minnesidor. Det kan vara 4 kilobyte, alltså 4096 byte. Det är ganska vanligt.